Nästa då. För vilka positiva heltalsvärden på A är kvoten 36 dividerat med A dividerat med 10 i parentes då och mindre än 1. Så om vi säger så här om täljaren 36 och nämnaren är lika då blir det 1. Det betyder att vi måste leta efter A så att det blir mindre än 1. Så det, A måste vara större än den här, den måste vara större än 36. Så Om vi tar a genom 10 eh, är större än 36. Så får vi, om vi multiplicerar båda led med 10, så a måste vara större än 360. Okay. så Det kan vara 361 Hilton Okay, för vilka positiva heltalsvärden. Och här är det större än 9. så är, Om vi har 36 dividerat med 4 då får vi lika med 9. Så det måste vara, om det är större än 9, det ska vara mindre än 4. Därför 36 dividerat med 3 till exempel. Då har vi större än 9, då blir det blir 12 då. Så, då har vi a genom 10, det ska vara mindre än 4. blir det, Om vi multiplicerar båda led igen med 10 så har vi a måste vara mindre än eh, 40. Okay. och c, mindre än 9 istället. så Det måste vara eh, större än 4 istället. Så gör vi istället så att A är större än 40. Större än 3 så har vi 36. Det med 12 Det är ju 3. Så det måste vara mindre än 12. Så A genom 10 har vara mindre än 12. Multiplicerar vi med 10. multiplicerar vi med 10 så har vi A mindre än 120. Vi provar. Vi provar om det funkar. Till exempel vi har 36, 360. Så tar vi, vad tar vi? 400. Så om vi tar 360 dividerat med i parentes nu då 400 dividera med 10. Det är 40, inte 360, det är bara 36. Så 36 Dividera med 40, då, så det mindre än 1. Om vi provar det här också. 36 Dividera med A är ju mindre än 40. så Om vi tar 36 dividera med 10. Där är, 3, då är vi, eh, 3,6. Då har vi 36 dividerat med 3,6 är 10. Så det funkar. Vi provar här. Vi, tar, uh, vi har uh, 36 dividerat med uh, 45 dividerat med 10. så har vi 4,5. 36 dividerat med 4,5. Det det säkert. Där mindre än 9. Och det funkar. Om det funkar allting här nu, det skulle funka för, för det också. Men vi provar ändå. Då har vi A 36 dividerat med 120. Vi tar uh, eh, 150 dividerat med 10. Uh, så har vi 36 vidare med 15. Då är det mindre än 3. Annars 15 gånger 3 är 45. Så vi har bara 36 så det måste vara 2, någonting. Då så. Jag glömde att göra så här att det ska vara positiva heltal. Så jag kan inte ha negativa här. Så Det måste vara större än 0 här. Större än 0. Mellan 0 och 40. Även här. Större än 0 här också. Det är inga problem med dem, de är större än 360, därför är det är positivt redan. Det är bara positivt, positivt, positivt.